Hägers vi hem. Och vi är klara här. Något sista ord innan vi skiljs åt. Alltså jag vet inte hur man säger hej då på Swahili. Går inte det bra? Kan alla bara peka finger? Ayub, how do you say bye bye in Swahili? Vad är det? Okay. Kwaheri. Det är ju alltid annorlunda. Alltså, de har ju framförallt... Alltså är det helvetestig? Jag vet inte vad vi gör här. Det man kan säga om, i alla fall det som jag har upplevt, är att det är väldigt mycket betoning på religion och också tillgänglighet. Så därför får många smeknamn. Vi vill också tacka. Ryan, så kan klippa in en bild på Ryan där. Så där ser han ut. Efter månader av förberedelser och år av väntan begav vi oss den 7 november 2013 iväg till Lamer. Vi åkte dit för att göra vårt fältarbete som senare kom att resultera i en gymnasieuppsats. Det vi undersökte på Lamu var huruvida den välbevarade swahili-kulturen och islam påverkas av den västerländska kulturens etablering. Vi undersökte även varför islamistisk fundamentalism ökar på ön och ifall det kan kopplas till den västerländska kulturens etablering. Kommer ett ökat utbud kulturmöten på ön leda till krockar som resulterar i utanförskap och sociala oroligheter? And I'm feeling good. I'm feeling good. Den 7 november packade vi väskorna, spände fast säkerhetsbältena och for iväg. Hej Johan! Ska jag dansa? Åker vi till Kenya? Entusiasmen spred sig över sociala medier och vissa var uppenbarligen mer taggade än andra. Kika bara på hashtagsen. Hashtag Al-Shabaab, hashtag kan dö, hashtag Ryan kan dö. Men också hashtag hoppas inte Al-Shabaab kidnappar oss. Under medeltiden anlände arabiska sjöfarare till Lamu och Östafrika, vilket resulterade i en sammansmältning mellan arabisk och afrikansk kultur. Denna kultur kallades Swahili, som skulle bevaras i århundraden framåt. De senaste åren har dock visat en stark ökad turism i området, vilket lett till att turister blir viktigare och tar allt större plats. Kommer det leda till att den uråldriga kulturen i framtiden hamnar i andra hand? Nu åker vi! Och bomman! No, you won't. Until you try, you'll never feel happy. Ja, nu har vi landat i Etiopien. Vi sitter nu och väntar på solen upp. Vi handlar lite vatten. Fy fan vad utsatt.
sitter vi efter ett par mycket intressanta dagar. Här på Lamu. Inledningsvis splittras vi. Ena delen av gruppen stannar kvar i Malindi för att spendera en extra dag med lite sightseeing. Medan den andra gruppen redan är framme på Lamu. Vi var på Robinson Island. Medan resten av klassen beger sig till Lamu åker vi från Malindi ner till Robinson Island för att härja lite i den kenyanska naturen. Så fick vi njuta av Indiska oceanens vågor innan vi började vårt arbete här på Lamu. Man känner sig som en afrikansk Indiana Jones. Blue Bay. Blue Bay, Kenya. De andra åker till Malindi, nej, Lamu. Och vi är kvar. Turtle Bay. Turtle Bay. Turtle Rock. Turtle Rock Bay. Rock and roll. Ja, vad fint för så här klubbar från ingenstans. Som sagt, vi andra befinner oss redan på Lamu. Tillsammans med folk från resten av klassen så promenerar vi från Lamu Town till den närliggande byn Källa, där några tjejer från klassen redan bor. Vi vandrar runt tillsammans med vår nyblivde vän Hassan och lever oss snabbt in i tillvaron på ön. Vi gjorde ju inte så mycket. Vi kommer hit och sen så drar vi till Källa och bada. Ja. Och det var jävligt soft. Man hade liksom en trevlig förmiddag / eftermiddag. Och gjorde vi det mer då? Nej. Det alltså, vi gjorde inte så mycket mer. Alltså, vi valde sängar liksom. Bönutropen dånar ut från de rostiga moskéerna i vanlig ordning. Det är den 11 november och vi väcks av en salig blandning fågelkvitter och citat från Koranen. Arbetet ska nu äntligen börja. Måndag var ju dagen då arbetet kickades igång. Vi fick en föreläsning som berättade lite om Swahili-kulturen, kvinnornas ställning. På väg till föreläsningen möts vi av analyserande blickar. Vi bemöts av tacksamhet, men likväl känns det som att vi förknippas med arrogans och hot. Folket vet ännu inte att vi är där i undervisningssyfte, utan ser oss som turister. Föreläsningen hålls av 2 traditionella lamubor. Vi inser vilken central roll religion och anständighet har i samhället. Religionen och kulturen verkar betyda allt för lamuborna. Barnen växer upp enligt muslimska principer och lär sig att prioritera sin religion i vardagen. We are born as Muslims and our culture is bound with our religion, Islam. So whatever we're doing in our culture is part of Islamic teachings. Practice in Islamic manner. That's part of our culture. We grow up with it. Swahili är onekligen ett mycket viktigt samlingsbegrepp som enar alla lamubor. Men när vi rör oss fritt på kvällarna noterar vi något vi inte sett under dagtid. Kvinnor rör sig friare, utan någon heltäckande klädsel överhuvudtaget. På avlägsna platser spelas radiomusik och inne serveras alkohol. Folk dansar, dricker, köper sex och vi häpnas av vad vi just sett. Den glorifierade fasaden om Lamu som ett kulturellt paradis tycks vara en något snedvriden bild av verkligheten. Vi upplever det många lamubor länge fruktat.
kom väl ut med 3 föreläsningar. Ja. Från den föreläsningen. 3 intervjuer från den föreläsningen. Ja, då är det dags. Vi ska alltså intervjua... Tror han heter... Nej, jag kommer faktiskt... Ja, i alla fall en stund som vi hade föreläsningen. Som sanningen ska fram så var vi inte sådär jätteförberedda inför första intervjun. What we need to realize is even when people get into religion, there are some things that still remain in their culture, right? That is, the culture still holds some element. People in the past were more conservative, having been born in Lamu, bred in Lamu, you grow up in Lamu and die in Lamu without visiting any other city. But now people are on Twitter, people are on Facebook, people are on, you know. Som ni märker så fick vi inte ut speciellt mycket från intervjun då han duckade våra viktiga frågor. Med det arbete som vi la ner med rätt så genomarbetade frågor så fick vi väldigt dåliga svar. Ja, han är jävligt slapp när vi intervjuar också. Det känns inte som han vill vara där. Nej, det var inte riktigt hans dag liksom. Precis. Vi tror att eftersom han arbetar inom turismen så försöker han att sälja en bild av att swahili-kulturen är intakt. Därför väljer han att inte se de problemen som finns och ducka våra obekväma frågor om till exempel fundamentalism och Lamu. Vi rör oss mot nästa intervju. What are the different types of Islam? You know, you have Shia and Sunni. Yeah, we don't say it's different Islam. It's the same Islam. All we pray the same prayers. We believe in one God, all of us. We pray 5 times a day. Likt vår tidigare intervju får vi även här väldigt milda svar. Hon ser alla muslimer på Lamu som en enhet snarare än att vara uppdelade i olika inriktningar. Even if you are fundamental, the culture is still there. Now, the ones who are staying here, it's very hard to miss doing the Swahili culture, even though there's an influence of Swahili. Very little will miss. But where do you see Swahili culture in 10 or 20 years? Do you think it's still will it still be as important, the traditional Swahili culture to Swahili people? Yeah, I agree, it will. Vi försöker återigen närma oss de mer känsliga frågorna. Thinking of asking you a question that is a bit delicate. If it's okay with you, if you don't want, it's okay. They have executed a Kenyan Defence Forces soldier. Has met senior members of up to 15 armed militants was reportedly targeting non-Muslims. What do we actually know about this organization? Who is Al-Shabaab? They're based in southern Somalia. Somali terrorist organization sharing Al-Qaeda's perverse belief in targeting. Only about 8,000 strong at most, they've been able to cross over into Kenya. But I haven't heard any about Al-Shabaab. Vi tog upp exemplet om Al-Qaida och deras förflyttning från Afghanistan till grannlandet Pakistan under en kort period. Do you think that there is a possibility maybe that fundamentalists will be able to get a bigger position of power in Kenya and East Africa? I don't know anything about Pakistan. I don't know anything. Hållen som högt värde kommer fortfarande hållas vid Kina. Swahili kommer alltid finnas där. Som Swahili-kulturen, som islam. Men sa ju att alla är i slutändan. De utgår från samma religion. Och alla är dubbla. Även hon väljer att se förbi problemen och undviker att tala om den ökande fundamentalismen. Hon porträtterar Lamu som en plats med hög kulturell acceptans, som vi så ofta får höra. Vi rör oss mot nästa intervju som hålls med en välkänd imam. I know everything about Lamu. Jävligt smart kille. This Swahili culture is diminishing. The Western influence has really influenced the Swahili culture. The Wahhabis are fundamentalists in that they are strictly following what the Prophet wanted to do only. They are a growing group, very much. Abu Robo is a person, he was a person preaching jihad.
he was a Wahhabi. Abu Drogo was influenced by the Shabab. He was recruiting young men. He was influencing them and taking them to Somalia. But we, on the other side, scholars, who understand the real science term of jihad, we told the young men, this is not jihad. There's no jihad of the sword, or jihad of the bombs, or jihad of the rifles. Now we have the jihad of the sword. But many people have been thankful with the death of Abu Drogo. In fact, Shabab is against Swahili, is against Islam, is against Saudi. But they're also influencing those young men in a violent way. Do you think there will be like a clash in the future? In one way or the other between. Han menar att de som försöker bevara kulturen är den äldre generationen, och när de dör kulturen med dem och västvärlden kommer ta över. Det finns en risk att fundamentalismen ökar som en respons mot detta, och en rädsla att unga män går med i Al-Shabaab som i sin tur kan leda till oroligheter på ön. I ett flertal andra intervjuer får vi liknande svar. Alla tar upp Wahhabi-rörelsen som ett exempel på att konservativa rörelser ökar på ön. Till sist bestämmer vi oss för att intervjua en välkänd Wahhabi-imam. Slowly, Swahili culture is dying. You cannot imagine a Swahili person who is not a Muslim. Certain people who belong to Wahhabi, they adapt the ideology of jihad, which is adapted by Al-Qaeda. We cannot avoid jihad because there are verses in the Quran which are talking about jihad. It does not mean to beat anyone. When there is a need of it, this is happening. But now there is one danger in this country. The government itself, there is no justice. The government is left behind because people see that unfair things are going on. People be freely asked, you want to join Somalia or you want to remain Kenya? I think most of people will decide to be with Somalia. It's better for us to be with Somalia than to be with Kenya. And if we succeed to remain as they are about Islam, we can save our culture. Vi kan konstatera att Lamu är i förändring. Vi kom hit för 3 veckor sedan med en helt annan bild av ön än den vi har när vi åker härifrån. Den fundamentalistiska utbredningen är mycket mer komplicerad än vad vi först trott. Vissa väljer att inte se problemen utan tränger bort dem och fortsätter leva i hopp om att ön förblir densamma. Medan andra lever med en stark rädsla om framtiden. Wahhabi-rörelsen ökar. Sen huruvida det är en respons mot den ökade turismen eller ej är mycket svårt att avgöra. Samtidigt som många väljer att bli allt mer konservativa breder sig västvärlden ut allt mer i hela Östafrika. Befolkningen på Lamu och Östafrika ökar explosionsartat och turismen blir en allt vanligare näringsgren för landet. Turismen bidrar med jobb samtidigt som det får folk att överge sin traditionella kultur. Sen kan man diskutera vad den här förändringen kommer att innebära för Lamu. En kultur som bevaras i århundraden kommer påverkas av detta. Dilemmat består av den ekonomiskt gynnsamma turismen kontra den bevarade kulturen som lockar turisterna i första början kommer mer och mer bli en central fråga på Lamu. Kommer förändringarna leda till att Lamu förlorar sin status som ett kulturellt mecka? Eller kommer den växande konservativa gruppen stå emot den västerländska kulturens inflytande? Avslutningsvis kan man konstatera att kulturen formar människorna på Lamu. Oavsett vilken typ av kulturell livsstil man väljer så formas ens personlighet och seder utifrån det. Samtidigt så får man inte se kultur som en fastställd sak, utan kultur är i förändring, likt allt annat. På Lamu är kulturen central och det kommer den vara i framtiden. Men vilken utveckling den tar, det återstår att se.
Swahili.